Lite elevator music fick vi från Rickard här. Free juice. Men jag ska kolla. Det kollar vi sen, vet du. Sen han kom, så välkommen Siva Erik. Precis i lagom här till, vad heter det? Till Tetris Plus-starten. Länge väntar på Pokémon Snap. Det behöver vara ultimat. Ja, precis. För Switch och Wii U. Jo, men det kommer jag och Emily köpa. Garanterat. Ja, tack så mycket, gris. Ja, men det tar vi tag i. All right, då ska vi se. Tetris Plus. Tetris Plus fick alltså den här utsidan i Europa och USA. Och det här spelet är från Australien. Det är därför det står ett G där. I Japan ser det ut så här. Så de har ju uppenbarligen valt två helt olika publiker, eller vad man nu säger. Actually, den där scenen är ju där, så den behöver jag inte hålla upp. Det här ska ha ett pusselläge med över 100 banor. Men jag tänker att vi kör det vanliga pusslet först och bara kolla på hur det skiljer sig. Ja, men tack så mycket Siba Erik. Det var... Alltså, vi blev nästan game over på timern. Det tog typ en timme att lista ut vad vi skulle göra på näst sista bossen Siba Erik. Eller sista bossen, ja. Det var en rolig... Hitta vart vargen är ifrån. The Howling, är det så den heter? Tack så mycket Fletcher. Nu ska vi se. Fast det där vill jag läsa också, koltrasten. Fråga om Gameboy-kartonger. Har koll på vilken typ av kartong i Sverige. Det med engelsk text, no game included, importer på Bergsala folk sedan. Är det kartonger som hade svenska på den sidan? När, hur länge kommer den holologa? Jösses. Du får kolla upp kokandet av storpotäten i Snake's Revenge. Raffel utlovas. Va? Snackar du om frippen? Kokandet av storpotäten. Toppraffel. Tack för GG Linus. Ja, nu ska vi köra Victors bror aka Linus spel. Vi har ju faktiskt 4 Tetris-spel kvar på de här spelen som ska spelas. Så det är lika bra att vi börjar, annars blir vi aldrig klara med de här 4 Tetris-spelen. Alright. Ja, precis. Så det finns då ett classic-läge. Som är vanliga. Jag köpte det här spelet för kanske 2 år sedan. Så jag har... Ja. Tack Frippen. Jag trodde du sa till mig. Så jag bara, va? Nu är jag med Frippen. Tack så mycket. Och sen har vi puzzle då som... Här kan man få credit. Så därför är det puzzle vi ska köra. Och så har vi versus. Edit kan man bygga banor. Options. Vad har vi på options? BGM on, bla bla bla, clear all data. Okej. Vi gör det ifall jag har spelat på den här kassetten. Mm-hmm. Ja, det här, jag har fått bra intryck. Men vi kör en classic först här. Åh, jävlar. Jag vill bara se grundspelet. Tack så mycket, Techbox. Sen är det ju faktiskt, vi måste ju nästan visa det. Det är ju faktiskt en jättefin ram här. Som ni borde kunna se. Nähä. Vart har jag gömt den? Just det. Det är ju för att, fan. Jävla capture card. Nu ska vi se. Nej. Här, ni ser det. Hon sitter och klurar i hörnet där. Och han... Han vrider sin kropp jätteobehagligt där. Men en fin Gameboy-ram. Ja, bra att jag ställde in den här. Sådär någonting. Nej. Jag kan finjustera den sen. Ba-ba-da-ba. Ja, men tjenare Jesper Andersson. Nu drar jag igång mitt Twitch 2021. Välkommen, vi har precis klart av det andra Metal Gear-spelet på Nessen, Snake's Revenge. Nu ska vi spela Tetris. Det är inte det här läget vi ska lägga fokuset på, Jesper. Utan vi ska spela pusselläget. Men jag ville bara att vi dubbelkollar hur det ser ut. Hur det här spelet ser ut. Du, jag förstår. Jag förstår rospiggen. Jag är ju inte jättevass på Tetris, men jag har ju spelat det förr i alla fall. Som tur är.
Vad konstigt det känns att spela det här med så här annorlunda musik mot vad det brukar vara och grejer. Nu ska vi se, vi vill inte ha den där. Ja, vi får lägga den där. Ah, fan, jag får ju bara... Så Tetris vet jag ju att alla i chatten är bättre på det än vad jag är. Och det är ganska skönt att veta. Men det kommer ju bara såna här ten och... Det är någon mätare som går där. Ja, precis, de ser ni också. Gameboy-spelet The Humans. Ja, vi har ju garanterat klarat av det några gånger. Jag tror det var en del världsmästare med den gången. Ja, vi har väldigt många spel uppräfflade och klara också. Nej, men Slusk, välkommen. Välkommen med instämplingen. Vad är plus med detta spel? Ah, det finns ett pusselläge. Ett äventyrsläge, så att säga, Simbo. Jag ville först bara sätta igång det vanliga spelet för att se det. Hur det ser ut. Om du har tid att stanna kvar en liten stund till så kommer du få se plusläget. Som då innehåller 100 stycken banor. Och de 100 banorna, de har en liten twist på sig. Och det kommer säkert ta en 15 timmar att spela igenom det här spelet, Simbo. Så att... Jag vet inte om jag började i fel ände. Jag kanske skulle ha visat huvudläget direkt. Men spelet hade ju ändå två grejer att bjuda på. Så då tänkte jag att vi kikar på en omgång den här först bara. Får se om vi kommer in på någon highscore-lista eller sådär. Kontrollen känns lite trög. Satt i möte. Ah, nu är det här. Jag tycker spelkontrollen faktiskt är lite fördröjd i det här spelet. Jag har fått igång time. Ja, vi klarade av Snake's Revenge. Slusk. Om du vill se någonting spännande så skulle jag nästan rekommendera dig att kolla in slutbossfighten. Det har varit en bra Snake's Revenge-final. Och nu så har vi precis börjat det här. Jag tänkte bara först luska att vi visar det här läget. Innan jag börjar med pusselläget. Se om vi kan få någon sorts highscore här. Men jag vet att Slusk, du har spelat det här. Och jag vet att Rospiggen har spelat det. Visst känns kontrollen lite släpande här alltså. Det känns inte som att man spelar Tetris. Det är Jaleco som har gjort det här också. Ja, precis. Det är ju inte Nintendo som har släppt det här eller så. Utan det är ju Jaleco som står bakom det. Nej, eller hur? Spelkontrollen. Det var ingenting jag tänkte på när jag spelade. För återigen, jag köpte det här spelet för kanske 2 år sedan. Och då provade jag äventyrsläget lite snabbt. Och när jag spelade på min GBA SP, då kände jag inte att spelkontrollen... Att jag liksom kände någon större skillnad. Men nu känner jag verkligen att det är lite märkligt. Åh, jag skulle inte vilja lägga den där. Men nu bygger vi lite kaos här. Och du kör på en vanlig Gameboy. Ja. Det blev inget bra här nu en stund. Nej, men belysning. Tack för att du kollade förbi. Hoppas du har en bra kväll framför dig. God mat som ska lagas. Mm.
försöker jag bara rädda läget här liksom. Det där, ja, det där är inte jättebra heller kanske. Ja, den är lite fördröjd alltså, spelkontrollen i Tetris Plus. Det har ju ingenting med capture card och grejer att göra utan... Oh, jävlar, det gick inte. Ja, nu är det rökt då. Ja, skitsamma. Varför blinkar den här så mycket? Ja, så det är ett sämre Tetris. Helt enkelt. Ja, det finns ett äventyrsläge, Lirad. Ja, men kolla, vi fick plats ett på Classic där. Så det är ju fantastiskt. Det finns 100 banor i ett äventyrsläge. Så det är ju väldigt, väldigt klart och tydligt hur man klarar av det här spelet. Try again? No thanks. Hade en Gameboy, en morsan upptäckte Tetris. Sen fick jag aldrig se den igen. Ja, så kan det gå. Så här är pusselläget. Och då ser man... new game. Normal. Ja, okej, okay, så man får... Ja, precis, så här, nu har vi ju olika här. Egypt var ju den första den var markerad på, så jag antar att vi börjar där. När de visar World Classic Tetris Championship så brukar de lägga boom för Tetris. Alltså meningen. Du kan säga boom Tetris. Tänker allt med meningen. Ja, du hör den efteråt sådär. Let's go. Professor, you're a mummy. Cool, isn't it? Boom Tetris. Ja, precis. Okej, okay, så målet här är att få professorn att nå marken. Så det här börjar ju väldigt simpelt skulle jag kunna tro. Så 100 banor, det här har vi framför oss. Men jag tror svårighetsgraden kommer stiga avsevärt. Inget batteri, Rickard. Klassiker. Så den här Crushinaten där uppe försöker ju helt enkelt döda vår lilla professor. Men det är ju inte bra. Det blir nog inte GG den här veckan ens, tror jag, Rospiggen. Jag tror att det här är ganska långt. Jag får med att undrar om det var Senix som hade kört det. Ja, vad hittar vi nu? En skatt. Oh, jävlar vad högt upp vi kom nu då. Jag vet inte. Nej, den... Åh, oh, fuck. Den skulle inte ha lagt där. Åh, oh, just ja. Åh, nej. Det där blir inte bra. Ja, men nu löser vi det. Tjena Game Din, välkommen. Tippex skriver, min mamma upptäckte med Roller Troy 2 Tetris på mitt Gameboy. Fick gömma den för att kunna spela själv. Fantastiskt. Okej, okay, den här banan såg en smula annorlunda ut. Tur att han älta Firescore. Ja, precis. Han ska vara nära golvet. Helt enkelt. Och tack vare Crushinaten där uppe så blir vi ju mosade sakta men säkert. Helt enkelt. Men jag har för mig att det är continuous och grejer, det lilla jag provade när jag köpte det. Det här är Tetris Plus. Kom till och med till Sverige. Jag tror inte så många har spelat det faktiskt.
Då kände jag att jag, jag vill ju bara. Okej, man kan inte få game over så där. Utan han måste faktiskt klämmas. Okej, då har man ju ganska gott om tid att fixa problemet. Det finns på PlayStation 1 det här, vet jag också. Continue. Så kör man lite mer fokus den här gången, så ska den gå vägen. Gubben i Sverker Olofs. Ja, var ganska lik faktiskt. Så nu fick vi... Det är ju ganska stort RNG här. För att nu fick vi en bättre start. Och nu kommer han ju ramla ner där. Tetris plus, ja. Ska det vara så? Ska det vara så? Ska den här banan verkligen vara så? Nej, jag kommer inte på The Cheese Strat. Sen har jag inte kikat i manualen till det här spelet. Man kanske kan lära sig någonting i manualen också. Det kan man garanterat göra koltrasten. Jag har dock aldrig lärt mig det. Jag vet att det är en stor grej. För att bli duktig på Tetris. Men jag har, det är liksom aldrig någonting jag har lärt mig. Jag har aldrig brytt mig någonsin om att försöka bemästra den stratten. Sitter och klistrar Tetris-klibbor på Lego-bitar. Varför gjorde du det, Slusk? Ja, men absolut, absolut. Rusbyggen. Roman inne, play along från och med start. Nice, Rickard. Kör bara pussläget. T-spin, ja, så heter det. Nej, nu fick vi en skatt till där, alltså. Skattiga. Åh nej. Den här såg ju lite jobbig ut, va? Okej. Ja, precis. T-spin ger bonuspoäng. Nu är han lite instängd där. Ja, ah, jag tror vissa banor kan vara riktigt dryga. Det ska vara 100 banor, så vi har ju bara tittat på vad var det här, bana 7. Kommer du ihåg det, Rospiggen, hur svårighetsgraden i spelet var, om det liksom var det samma svårighetsgrad typ hela tiden, eller rampade som en tok till slut. Nu är jag för långsam, jag känner jag skulle ha gjort det här bättre. CTS, tack så mycket för prenumerationen. Jag såg att jag hade en sån där. Vad coola när jag är mera engelska. Jag har lärt mig att det heter trickrotera sen vardsben. Tack så mycket för prenumerationen, CTS. Välkommen till streamen. Hur känner man igen en äkta Nintendo-nörd, säger CTS. Han dricker Ness-kaffe med 8 vita socker. Välkommen. Välkommen, CTS. Slusk bygger små arkadkabinetter till sina Lego-figurer. Så nu valde jag göra Tetris-klistermärken. Nej, snyggt. Nice. Vad hittar CTS på ikväll då? Just nu håller jag på att dö här i Tetris Plus. Nu blir han mosad där uppe. Undrar vad som händer om man missar och trycka continue där. Ah, det känns som vi får fel bitar hela tiden. Nu kan han ju inte knalla över där, men det är väl kanske bra, jag vet inte. För de där bitarna kan man ju bara göra så med, så försvinner de ju. Ja, precis, om man inte vill ha den där. Ja, det kan man inte göra det så ofta.
Just det, man kan ju vara lite strategisk och placera ut väggar då, som han inte kan ta sig förbi medan man försöker ta sig igenom bygget. Det känns som en bra start är väldigt, väldigt viktigt. Nu kommer han bli mot... Nej, det... ah, han klarar sig precis. Här, nu dör han. En SNES-nörd nyser ofta. Snis. Crystal Caves HD. Det har jag inte koll på vad det är för någonting. Ja, men det där blir bra. Nu har vi en... Det är ganska konstigt att det inte är samma bitar jämt. Det gör ju att spelet blir väldigt RNG-tungt. Åh, nej, nej, nej. Ah, jag trodde den hade fastnat. Nej. Åh, jag trodde att den låg kvar. Jag börjar röra nästa bit redan. Ah, ja. Det ska väl kunna gå och styra upp det här. Du. Om vi lägger den... Hur fan blir det? Ja, jo, det är ju väldigt sant, Rosbygge, nu när du säger det. Åh! Den åker upp när man får en Tetris. Oj, det hade jag ingen aning om. Det ändrar ju strategin avsevärt. Då kan man köpa sig rätt mycket tid genom att fokusera på Tetrisar. Och inte bara fokusera på att bygga ner professorn. Ja, men det... Det gillar jag. Sen att resten av banan inte... Undrar om vi någonsin kommer få höra någon annan musik eller om de har valt att köra den här. Från början till slut liksom. Triple. Oh, nu ska vi se. Så lägger man den där... Nej, han är inte riktigt igenom än. Fan. Hur ska vi få bort den där då? Jo, men den långa där ska vi rädda oss, eller? Nej! Lägg den där. Hallå, gå! Nu kommer en lång där. Nej! Fan, jag är för dålig. Jag planerar inte i förtid. Jag tror att det ska lösa sig bara. Whatever. Kirby Star Stacker har väl samma bitar jämt? Jo, men det tror jag väl. Det tror jag väl. Det är ett nysläppt gammalt DOS plattformsspel. Aha, nice it is. Tjena Goel, min. Välkommen. Han hade inget kvar att leva för, tror jag, Frippen. Han var klar. Det var han som hade byggt Metal Gear 2. Eller Big Boss direkt. Den oförstörbara liksom. Allt han hade trott på här i livet var inget. Ja, just det. Jag la ju en bit jättefel här i början också. Ja, nu blir han ju klämd när som helst här. Fan, det här är rätt svårt faktiskt. Känns inte som man vill samarbeta.
Ja, han försöker komma ner till botten, Guelmin. Man ska pussla så han kommer ner till och når golvet. Där det står GÅL! Ja, snyggt, Rickard. Fan, du kommer ikapp mig. Snacka om panik, ja. Så, nu fick vi en bättre start. Ja, men tack så mycket Emil. Alltså jag är så van vid att man får byta bit i nyare Tetris. Så det är jättekonstigt att man liksom inte strategiskt kan spara vissa bitar och sådär. Det känns som det kommer vara en liten inlärningsperiod på det. Nej! Åh, det här är svårt. Triple, okej, då gick den upp en smula igen. Ja, nej, var ska vi lägga upp den? Nej. Tetris möt, nej, det vill jag inte påstå heller. Hemgjord pizza, Al Greenery. Det låter gött. Kan jag tipset? Ingen spelare. Jag gjorde en rad lodrätt till spikarna. För att då försöka förstöra block man ej ville ha. Ja, precis. Ah, okej, okay. Så då slängde du dem på hög då bara. Ja, precis. Den är jag med på. Så då... Så nu vill jag gärna ha en... Det här var ju en jättekonstig bana. Ja, precis. Ja, nu klättrar han upp på dörr där. Den är peppig musik i alla fall. Fan, det här... Nej, vi behöver en lång. Ja, där har vi lång. Klättra inte upp då, professorn. Nej! Ja, här börjar vi rätt så högt, Rosbyggen, så att den är nog bra i många scenarion. Men det är ju verkligen hög RNG här på... För jag menar, han kommer ju upp så jäkla snabbt här för att... Ja, han är ju redan här. Nu kan vi ju få bort lite där. Och så kan vi... Ja. Den där är nästan bättre att lägga där om. Och där kommer den långa! Nej, professorn! Nej! Fan, det där hade varit bra. Ja, det här är ju lite Tetris min twist också, Al Greenery. Vi klarar ju av det förr eller senare. Jag har ju svårt att tro att det här kommer bli något av det svåraste vi har kört. Men det är säkert utmanande. Rensa först han kommer ner. Ja, det är en bra start. Helt klart, Slusk. Jag tänker nog för single-minded just nu. Att jag liksom... Jag har bara en plan. Jag skulle bara svara this is the way. Slusk. Varför bär han hjälm om han inte hjälper? Ja men precis. Om vi ser till att pussla bort. Vi lägger den där. Vi är inte så besatta av och... Ja, så där. Redan där har vi väl en bättre start än vad vi någonsin har haft. Och ska vi nu försöka göra en liten Tetris i mitten kanske? Ska se här.
jag spelar lite greedy där kanske. Jag gör så där ändå. I have spoken. Yeah. Bra karaktärer. Babarabba. Ja, jag slösar ju bort en bra start här i alla fall. Det är en sak som är säkert. Bam, bam, bam. Hur står det till med Emil då, som för övrigt kom in ganska nyligen? Om man tar retire. Får man börja... Fan, jag vet inte om man får börja om banan då, eller om man får börja om hela spelet. Vår poäng sparas i alla fall, det är nice. Din bästa tid är inte superbra. Vilken är min bästa tid, va? Jaha, där, best time. Jag har inte sett den där mätaren ens. Ja, men det är ju för att det är första gången jag spelar banan. Jag har aldrig klart av banan. Jag skulle kunna tro att alla banor har den generiska. Ja, tack Rickard. Den börjar om. Banan bara. Så får man en röten start så kan man ju i alla fall. Ja, fan, nu vill jag ju fortsätta bygga där, men då skulle han ju klättra upp. Det där hade ju blivit bra. Det gick inte hem. Nej, det är inte alltid det gör det, Gwelmin. Sitter och koncentrerad på Tetris, vet du. Och den där, alltså nu ska vi försöka bygga en Tetris här. Varför kommer alla långa nu för då? När vi inte behöver, nej men då gör vi en sådär. Change of plan. Vilket förmodligen kommer att göra att jag blir game over igen. Vi lägger den där för att köpa lite. Nej. Nu är han där och härjar igen. Vad är det för fel på den här killen? Nu behöver vi ju liksom de långa. Hallå. Nej. Nej. Självbedragsdriften är inte superhög. Han vill inte överleva den här killen alltså. Alltså nu... Den rör sig ju neråt väldigt snabbt den här pryren alltså. Han somnade. Han försöker inte ens. Här är Jigs. Han ger upp, låter spikarna bestämma den nu. Crushing bana, ja, precis. Ja, visst att det. Vi besegrade Snake. Ja, det var bra spel. Mycket bra spel. Ja, det ska bli spännande med säsong 3, det håller jag med om. Techbox, men den är väl ganska långt borta. Det var väl först nästa år eller? Mm.
Nu gjorde jag inte det där hålet igen där, men... Mm, tack för GG, tack för GG. Bum, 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 shababaram. Det kommer ju verkligen fel bitar hela tiden för att samarbeta med mig. Om vi lägger den där. Det här är ingen bra start heller alltså. Alla de här jäkla långa kommer. Uh-oh, nu kommer han dö. Det är svårt att beräkna vad han ska pyssla med. Jag vill ju, amen... Det där är väl bra. Tetris plus, vet du. Professorn ska ner i golvet där. Det står mål längst ner där. Så det betyder att när vi har pusslat igenom så har vi räddat han och han kan fly. Ser det som någon sorts försök på att göra ett äventyrsläge i Tetris liksom. Tyvärr är spelkontrollen lite släpande. Så det känns inte alls så tight som... Tetris i vanliga fall brukar vara. Vilket såklart kräver lite inlärningskurva. För man är ju van vid att spela Tetris på sitt sätt och det ska kännas som Gameboy-spelet liksom, eller många av de senare som har kommit på andra format också. Ja, fan, nu kommer han ju dö där, för jag lade den där, för han kommer klättra upp där. Ja, för att vi sitter och väntar på att en lång bit ska komma, men det kommer ingen lång bit. Ja, kom igen. Nej. Ja, snyggt, Rickard. Han var skoltrött, ja. Men förr eller senare så lyckas han med livet också, tror jag. Fan, du drar ifrån mig, alltså, Rickard. Riktigt bra gjort. Jag bygger ju för mycket på hög så att det blir jobbigt att kämpa sig igenom det. Det är för att jag hoppas på att landa Tetris här liksom. Så nu, fan, jag vill inte bygga på hög där. Nu gjorde jag exakt det jag inte skulle göra. Lite flax kan den här gången alltså. Ah, jag vill inte lägga den där. Jag tror det är dumt.
Ja, nu ska han knalla där. Nice. Jag kommer efter dig, Rickard. Stage 8. Ah, den hade lite annorlunda upplägg. Ja, det känns som att när man inte börjar lika långt upp så är det ju bara att pussla på. Och sen får man göra det bästa man kan med bitarna man får också. Jag vet inte. Försöker han knuffa där alla boxel, eller vad är det han... Vad är det han ger... när han bara står så där och... juckar åt de två olika hållen, liksom. Ja, just det, nu kommer jag kanske inte riktigt igenom där, nej. Det är närmare eftertanke. Vad är första intrycket på spelet av Rickard som sitter och spelar samtidigt? Verkar det spelvärt? För dålig start. Jag tror man generellt ska klara av banorna snabbare. Tjena NoFX! Välkommen. Så den här vill man ju inte se nu, liksom. Och lägger man den där så får man ju ganska dum. Ja, precis, men han bara slänger dem till höger och vänster. Det har varit omöjligt, typ. Siberik skriver, verkar som när man har två utrymme är han kvar, men börjar klättra om han blir begravd. Ja, men precis. Det såg jag förut också, att han... att han liksom... Ja, blir han begravd så börjar han liksom klättra upp som en stege nästan. Två utrymme är han kvar. Okej, så två på höjden. Så det är spel kommit. Ja, det här finns nog både på arkad och PlayStation 1. Har jag för mig att jag såg i förbifarten någon gång. Men även då arkad, liksom. Tyckte de var en bra idé. Ja, och nu! Ja, där hade jag lite flax, helt enkelt. Ja, precis, bara fixat. Du som tyckte Tetris 99 var tufft. Det här är Tetris Plus. Oj, den här kan man ju få en snabb start på, kanske. Alltså, det är ju skönt att det är lite halvvarierande svårighetsgrad också. Det är ingenting man klagar på direkt. Ja, för kolla nu. Nej, just det. Jag fick för mig att han skulle vara home safe där. Men det var ju inte riktigt. Men nu däremot. Det var ju, vad var det? Vi fick välja mellan fyra olika världar i början. Så undra om det är olika musik i de olika världarna. Ja, precis. Gubben måste ner till marken, ja, exakt. Då är banan klar. Och det är ju då random bitar varje gång man sätter igång en bana. Så det är ju helt klart en utmaning att se till att göra det bästa av situationen. Så nu har jag ju byggt ett olidligt högt berg på högersidan där. Det ska man ju inte göra. För det kommer ta väldigt lång tid att återställa. Så att man måste väl... Nu ska vi se. Hur fan blir det här? Man borde bygga ganska jämnt så här. Och nu vill man ju inte gå högre där egentligen, va? Ja, precis, och nu klättrar han upp där som Siva Erik sa. Och nu kommer han ju klämmas innan vi hinner lägga den där. När du sa det, knuffa på bitarna. Tänk vilket fantastiskt spel att blanda boxel
och Tetris. Där har vi någonting vi kan bygga i Game Boy Studio så. Koltrasten snackar i på Discorden idag. Det perfekta spelet. Ja, men kolla här. Ja, ja, precis. Ja, nu får vi bort tre här. Nice. Så vi lägger den där. Nu får vi väl en helt okej start här. Nu vaskar vi de bitarna här borta lite. Nu kan han ju komma. Gå till vänster så vinner du. Hör du vad vi säger? Gå till vänster så vinner du. Snabbare. Oh my god. Fixa ihop Evro X7 då med till exempel lite mappar och sånt. Spela lite på min TBC. Men inser att jag får vänta på Analog Pocket med bakgrundsbelysning. Ja, jo, precis. Helt klart NoFX. Det är skönt att ha bakgrundsbelysning. Sluska fan, två player här. En lägger tesbiten och andra styr professorn som puttar. Ja, det hade varit riktigt kul faktiskt, Slusk. Koltrast sitter och pluggar på deras musikmotor. Det är riktigt en massa. Ja, jag såg också det på typ Twitter eller någonting sådär. Imponerande AI, ja. Ja, jag och Rickard kör hår jämt. God damn it, Rickard. Vem, ska du spela ända fram till 9 eller Rickard? Så får vi se vem som är längst fram i racet, vet du. Ja, fast det vill jag ändå påstå att det är, för du måste ju kunna liksom göra det bästa med det du får, och det är ju lite det som är utmaningen. Techbox. Ja, jag förstår hur du tänker, men jag ser det på ett annat sätt, tror jag ändå. Ah, Game of Color, ja. Ah, nej, men precis, du. Alltså, jag spelar ju uteslutande nästan Game Boy på Super Game Boy idag, NoFX. Game Boyen var ju fantastisk när den kom, men icke bakgrundsbelysta skärmar har gjort sitt, liksom. Ja, Tetris 2 har vi kört. Speedmouse. Den hade ju ett pusselläge också. Det var ju typ 30 banor eller någonting sånt här. Eller om det var mer, det minns jag inte just nu. Så Tetris 2, den var ju SN-märkt till och med. Och så har vi ju Tetris Attack kommer ju vara i finalen på vad heter det? NES och Game Boy-listan den här gången. Och Tetris Blast ska vi ju spela också. Och Tetris på NES har ju inte valt sen. Så vi har ju, inklusive det här, har vi ju 4 Tetris-spel kvar som ska spelas. Så det blir mö Tetris Speedmans den här sista svängen. Men jag vet att vi har en hel del spel som kommer vara väldigt utmanande också. Framförallt på Nessen. Ja, den här banan skulle ju gått bättre än vad den gjorde. Ja, men precis, kolla där, Greenery. Det finns. Vad har vi kvar? Double Dragon 2 är ju inte enkelt. Mega Man 1 är ju inte jättelätt heller, skulle jag vilja påstå. Vad fan är det mer vi har kvar som är riktigt utmanande bland NES-spelen? Jag vet att jag kollade för någon vecka sedan och jag var så här. Det finns många tunga titlar kvar alltså. Köpte aldrig dockan till Pocket, för jag tror att jag spelar handhållet. Kanske kommer om du köper upp igen. Ja, precis. Jo, jag tog en docka direkt för det är nice. Men samtidigt tror jag att pocketen kommer vara så jäkla bra så att jag tror inte du kommer sakna dockan om du kände ifrån början att det var ingenting du kanske ville köpa liksom.
Nu får vi en Tetris här. Bara. Ja, Battletoads kommer ju ta sin stund också. Helt klart. Ja, det är väldigt många bra spel kvar. Men så är det ju en topp 100-lista också. Såklart, Al Greenery som ingen annan än ni i chatten har satt ihop. Så det är inte konstigt att det är många bra spel kvar. Alltså nu spelar jag inte alls strategiskt, utan nu lägger jag ju bara bitarna. Ah, det där var inte alls meningen att den skulle gå där. God damn it. Jag klarar level 19. 5 på NES. Ah. Nej tack. Nej tack, Al Greenery. Det var väldigt omtänksamt av dig, men vi skippar det, va? Sen vet jag inte vad är mest intressantast att kolla på om man ser till exempelvis Daedalus Opus och det här. Är Daedalus Opus där man sitter och kliar sig i huvudet i en timme och inte fattar någonting roligare? Eller är det här mindless pusslandet intressantare? Vad tycker ni? Miracle Piano, ja precis, det har man att göra. Eller hur, Agrini? Finns det för sig grymma japanska spel? Ja, det finns det. Nubo. Oj, vad långt borta det stod. Det är ju ett av de bästa spelen på Gameboyen. Alla regioner. Nubo ska du absolut spela. Helt blind också, NoFX. Den är ett måste. Bomberman 3 är jättebra. Har jag hört, jag har inte spelat det själv, men det är jättebra. Ska se, Gameboy X. Cave Noir. Det måste. Cave Noir är alltså ett roguelike på Gameboy. Och det ska vara. Jag har inte spelat det själv heller, men det är sånt som jag vet att Mo och Kompass har spelat igenom. Det stavas Nubo. Vad har vi mer? Det finns lite Hammer in Harry-spel. Det finns. Sätter jag mig med en ordentlig lista, NoFX, så kan jag nog pilla ihop en väldigt bra Japan only. Ja, nej men och man ska inte kolla upp Nubo innan. Man ska inte veta någonting om spelet alls, kanske. Du kan spela det med den japanska. Du behöver inte ha en fan translation. Du missar storyn, men storyn är inte grejen med spelet. Men om du ändå brukar fixa fan translations, då kan du lika gärna göra det, så att säga. Men vi kommer ju fortsätta spela Gameboy, såklart. NoFX, fastän att de här listorna blir klara. Och det kommer ju garanterat vara mycket japanska spel som jag kan börja trycka in i listorna nu också. Oh! Miracle of E-Sparks! Oj, oj, oj. Nu snackar vi bra spel. Miracle of E-Sparks. Det här är snuskigt bra. NoFX. Jag tror att det är E-Sparks till och med. Aha! Och Pingu! Pingu är ju Japan exklusivt på Gameboy. Den måste du ju spela. Och sen vet jag att Retron Comic Dude spelar något riktigt bra, sa han också för ett tag sedan. Som var Japan only. Fan, jag bygger för stora berg här, alltså det här går inte. Och nu ska vi se här. Jag missade lite kommentarer här också. Ja, det var nog med Tiny Tim för 2 år sedan, någonting sånt där. I ett remix. Remix 2 var det väl. Nu ska vi se, Techbox. I och med att man inte kontrollerar vilka bitar som ges, så faller ju idén med spelet och det uppstår no-win-scenario utan man gör fel. Aldrig gillar Tetris, kanske med. Ja, men jag förstår vad du menar, Techbox. Absolut.
Speedman tycker att det här är roligare, det är färger som rör på sig. Rospegel säger professorn roligare att kolla på. Och Koltrassen skriver, detta är mycket roligare. Mer engagerad musik, bättre tempo och alla kan hänga med i svängarna. Ja men bra, bra, bra input, tack så mycket allihopa. Miracle of eSparks och NoFX är jättebra. Det är ett sånt spel som står väldigt högt upp på min inköpslista när jag och Emily väl tar oss till Japan. När pandemin förhoppningsvis tar slut i år. Det kommer ligga väldigt mycket fokus på att köpa Gameboy-spel i Japan, känner jag. Gameboy-spel och mat. Och gå på, vad heter det, Disney. Och Nintendo-landet där som öppnar. Bonks, ja, fast den finns i alla. Den finns i alla regioner. Det förstår jag. Det förstår jag, Osmackan. När man är för crappy på det, så vill man ta över. Helt rätt. Ja, men det känns som du är i rätt Discord-kanal för att få reda på bra japanska Gameboy-spel. NoFX. Den vill inte vi lägga där. Fan. Nej, nej, nej! Nej, jag tänkte inte på att han skulle klättra upp hela vägen där. Oh. Jag vet vem det här är. Det här är inte någon jävla professor. Det här är ju skitknäkten. Möjligtvis skitknäktens pappa. Som bara är här för att jävlas med oss. Jag sitter att om man sitter och planerar en lösning i Opus och du flyttar en pjäs. Precis, så blir det error i skallen. Och måste tänka om. Men det kanske blir... Jo, men jag förstår kontrasten. Ja, Mo har nog fantastiskt mycket. Vilken bana är du på, Rickard? Hade du kommit förbi den här än, eller? Ja, du har koll på importskatten nu också, va, på analog pocketen som kommer komma, NoFX. Det kommer komma ganska många tusen lappar på den tack vare den här handelsjusanfräsan grejen som har hänt. Så kollar jag bort. Fan, jag tittar fel. Klara 11 nu. Ja, det är bra att du kämpar, Rickard. Ja, det är ju liksom 25% extra. Vad var det? Analog NT fick ju 3,2 extra på sig utöver det man hade betalat redan. Så det kommer bli svettigt att lösa ut pocketen också. Alltså du kanske inte... Jag tog ju tillbehör och grejer och... Vad heter det? Jag tog det här hard protective casen och... Jag gick all in. Ja, den där vill vi inte lägga så där egentligen. Game of Color, jag köpte... Har tryckfel från fabrik? Ja, men... GG Koltrasten. Det är bara att leva livet från och med nu, alltså. Asså! Du brukar köpa vinyler. Ja, men det är ju 25% extra på konsoler. Det är ju något som började typ 10 december. Att tv-spelskonsoler har dessutom 25% extra på sig förutom den vanliga importmomsen. Det är liksom utspesat tv-spelskonsoler. Det är satan vad mycket jumbo price mot ICA. Du blir pum pum pum, chappa bara pam pam pam.
Ja, men så den här starten vill vi inte ha. Jag säger som Rickard, man tänker classic Tetris för mycket. Som gör att man bygger inte strategiskt. Utan man bygger för att typ bygga Tetris. Och då blir det inte bra. Så det, man måste nog verkligen komma in i zonen i det här spelet. Känns det som. Ja, precis, för nu vill vi inte fortsätta att bygga på där. Ja, för nu kan vi... Får vi en lång nu så släpper vi ut han. Eller? Ja. Nej, det gör vi inte alls. Damn it. Jag tog ut segern i förskott. Men vi kan göra så där. Vi måste ner till den där. Vi får inte täcka för där. Ja, men snälla. Det var där vi inte skulle täcka för. Nej, vi börjar om från början. Hej! Vi har en raid från Akurey. Akurey! Nice. Den var bra, välkommen. Welcome everyone från Akurey. I don't know if we got English or Swedish viewer with us. But welcome everybody and... what did you play, Akurey? You will have to answer in the language I should talk in. Belysning hamnar här igen. Välkommen tillbaka, belysning. Ja, jo, precis, NoFX. Det är skönt att veta om det så att man kan spara lite pengar. För det kommer ju kosta lite mer. Det är lysande. Lazy Eye Gamers, thank you for that follow. Appreciate it. So we are doing a Game Boy challenge here. I want to beat as many Game Boy games as possible. So that 200 of 87 out of 300, that's just a partial goal. Because then all the games in Sweden will have been beaten. Hey, Glowsound, thank you so much for that Prime sub. Welcome. Yeah, I don't know if you're supposed to talk in Swedish or English. I'm just doing the English waltz right now. The Lazy Eye Gamers, I'm there. Välkomna, välkomna. Jag vill spela Game Boy. Game Boy och NES spelar vi som satan. Hela tiden. Det flesta är från Skandinavien, så jag sa hit och köp på streamen, skrivs i engelska. Ja, men då så, bra. Tack så mycket, Akurey. Vad spelar du, Akurey? Hur såg din kväll, eftermiddag på Twitch ut? Det hann jag ju se i förbifarten, alltså missade jag det. Tales of... Men du ska se, är det Super Nintendo-spelet du spelar då? För det har inte det där portats till GBA också? Eller? Ja, det går så dåligt på det här spelet. Jag spelar inte det här spelet som de vill man ska spela det. Det släpptes utanför Japan först i GBA, och det är den versionen du kör. Ja, men då så. Jag tänkte ifall du hade någon sån här fräsig fanpatch eller någonting. Det är ju ändå ganska lätt att få tag på. Och ja, jag vet inte, jag har börjat spela Monster Hunter World igen. Inte på super grind effective mode. För jag gjorde ju av mig med min PS4 och allting inför Xbox Series X-releasen. Så jag fick ju snällt börja på en ny sparfil. Och satan vad starka de här jäkla Defender-vapnen och det här är som man får i början av spelet. Besegra så här low rank Ajanat gånger 2 på 6 minuter. Första gången jag mötte Ajanat. Det känns... Ja, jag vet inte om jag är hype på Rise, alltså. Jag har inte bestämt mig än. För just nu vill jag spela World, typ. GBA-versionen är lite sämre, jag saknar japanska rösterna. Men jag vill köra med retrospel som man ska ha med på retrokal. Ja, just det, precis. Ja, precis, catch-up. Ja, men alltså, de är så starka. Jag kör Light Bowgun, för jag... Jag körde en hel del Light Bowgun i Endgame.
vad heter det? Iceborne. Men jag har liksom aldrig mainat det under själva levelprocessen så att säga. Men den är stark alltså. Den är stark kan man säga. Snyggt Hanneskog, du går förbi mig. Fan, jag är inte vass på det här spelet. Men det gör det, ja, då får vi spela det här mer helt enkelt. Bra jobbat. Jag känner ju hela tiden att jag spelar fel alltså. Hur långt in är du i Tales då? Där kollar jag på chatten istället för att kolla på Tetris-biten. Det har hänt tidigare ikväll. Have a nice stream, eat your food and get some well. Yeah, thank you so much for that prime sub again. Thanks for joining Akurei in the raid. And I hope you're having a great rest of your day. Men tjena Ricky Six. Du kom rakt in i Monster Hunter World-snacket här, vet du. Så är det någon gång man ska ställa frågor? Nej, nu dör vi igen. God damn. Okej. Vad gör jag för fel på den här banan? Jag förstår ju att jag måste ju liksom fokusera på att få bort hålen. Det är bara några timmar in, all right, nice. Dina tankar om Rise? Alltså jag har inte så mycket tankar om Rise än så länge. Det känns som en blandning mellan Monster Hunter World och Generations när jag spelade. Rise kommer förmodligen vara jättebra. Jag har inte riktigt kommit in med gimmicken med den här Silk Bugs och grejer och sådär. Men återigen, Rise är förmodligen jättebra. Nej, jag har precis börjat spela World igen i och med att jag har inte kvar min PS4-sparfil såklart. Eftersom att jag gjorde av med min PS4 när jag köpte Xboxen. Så jag startade på en fresh save och det känns rätt fresh ändå. Fan, nu var vi nära på att göra något bra här och så sabbar jag det, känns det som. Ja, precis. Jag tycker som Sword and Shield så var ju Wirebuggen väldigt, väldigt kraftfull. Men på Lightbogen så tycker jag att den mest äter tid för dig bara. Jag tycker inte den känns... Nej. Så det är nog väldigt olika från vapen till vapen. Klassiker. Nej, jag tror inte han ska spela Rise faktiskt. Han gör inte det sen... jag kommer inte ihåg vad den hette ens, den här stora bergsormen. Alltså det var väl inte Dalamadur, eller är det så den heter? Dalamadur, jo det måste det vara. Ja men det var det, ja såklart, ursäkta. Ursäkta att jag ifrågasatte dig. Det är lugnt Fok, vi tar han, stannar i kampet. Så bara helt plötsligt, game over. Va? Vad hände? Nej, jag ville bara kolla hur det gick. Nej! Fan. Nej. Han skiter sig i byxan här alltså. Men hur fan ska vi lösa biffen? Nej. Där då. Snyggt tycker jag. För en nybörjare, hur stor del av skärmen är Monster Hunter multiplayer? Jag skulle vilja säga att det är ditt personliga mål, Ricky Six. Jag är en... I Monster Hunter 4U så tror jag att jag spelade 100 timmar innan jag ens körde med randoms. Jag spelade med kompisar lokalt. Men Monster Hunter 4U funkade jättebra att spela solo jättemycket.
Medan från Monster Hunter World, där spelar jag med randoms från början, för att det var så jag var van vid att spela. Det var på det berömda där, ja. Så, ja, där var du av för mål med spelet, liksom. Jag har ju spelat sen i fredags typ 15 timmar Monster Hunter World på en helt ny save. Och då har jag ju bara spelat offline utan någon annan, liksom. Och det går ju bra. Det går ju att klara av allt content helt solo, liksom. Triple! Babarapampampam, tjapabarapampampam. Och smackan spelade World of War, gjorde det mesta, spela inte de tre sista monstren. Ja, men precis. Har man någon sorts vision av att man hade tänkt att spela med andra och sådär, då kan det kanske vara klurigt att hitta medspelare just nu. Monstrenas HP och sådär skalar ju med hur många man är ändå, så det spelar ju liksom ingen större roll. Nu kommer det två långa på raken här. Betyder att vi kommer inte riktigt ner, nej. Den här var ju lätt. Den här, nu tänkte jag ju bara fel här. Ja, jag tyckte musiken var bra också. Det är typ 100 banor. Akurej, jag är på bana 12 efter en timme. Det där kommer ta sin lilla stund, det här spelet. Aha, fan Rickard, du. Det är för att du sitter och tänker på de här hemglassbilens semle sandwich. Såg jag är på G. Fattar ni eller? Det kan vara det bästa som hänt glassväg någonsin. Semle sandwich. Ja, jag såg reklam på någon social media. Ah. Varför gjorde jag sådär för? En Baltak. Jag tycker det är så kul att du kom tillbaka, belysning. Kebab. Ja, nej, det var väl inte. Det var väl bagerier som gjorde Akurei, va? Ja, oh, just det. Där, nu ska vi se. Där vill jag inte täcka för det där hålet riktigt. För det kommer ju skita sig. Låter ju inte så något för mig i alla fall. Säger slusk. Nej, jag skrev till Rickard tidigare. Det var mycket viktig information att ta med Rickard. Ah, om vi lägger den där så lägger vi den där. Ja, nu får vi två långa på raken. Ja, vi lägger den där så får vi den där. Nu ska vi se här. Hur gör vi det här effektivast? Vi staplar på hög här bara, va? För att få ner den där. Åh, oh, fast han måste kunna komma förbi också. Nu då? Ja, ah, inte riktigt än. Goddammit. Oj, oj, fan. Ja, den vill vi inte lägga där, för då täcker vi för det hålet. Nej. Fan vad dålig jag är. Ah, nu då, spring.
extra extra vill ha den glassen nu. Nej, jag fick ett svärd. Nice. Rickard var på 15, vart vi? 13, ja. Fan, Rickard. Du äger mig. Du äger mig på hemmaplan. Ja, nej men det förstår jag absolut akurej om du nyss har streamat. Tack så jättemycket för Raiden. Kul att du kikade förbi. Så får vi peppa mera monstranter. Ja, men absolut. Tack igen för Raiden. Cheese, du... Ah, bra, Golle. Då får du jättegärna berätta vad du tycker om dem. Eftersom att jag har hört att de ska både vara bra och dåliga. Ah. Skönt att man kunde göra retry i alla fall. Ja, men det låter bra, Akurej. Det där var ju en ganska bra start, kanske. Och sen kanske den ska in där. Och sen får vi en... Ja, vi lägger den där och den där. Undrar om den här pressen kommer börja gå snabbare och snabbare ju längre in i spelet vi kommer. Eller om den liksom har samma så kallade svårighetsgrad hela tiden. För om det här spelet... Om den börjar sjunka snabbare och snabbare, då kan det här ju verkligen vara jättesvårt. För vi har ju valt den första världen, så att säga. Ja, precis. Det var Retron Comic Dude som hade köpt dem. Det är random, no effects. Så att det blir ju inte liksom den här... det finns ju liksom inte de perfekta movesen att göra varje runda, utan det är random. Så nu när det går dåligt här så kan man lika gärna börja om. Sandwich med smak av cheese doodles och jalapenos. Snålt med hettan. Ja, men det är ju för att såna där grejer får inte vara för starka. Antar jag. Då köper folk inte dem. De är liksom inte gjorda för oss som gillar extremt starka grejer. Du får fixa någon stark dipp till eller någonting. Dipp. Ja, det var spisk. Ja, nu skulle vi vilja ha en lång bit igen kanske. Åh, den kommer för sent. Fan, vi hade fått en Tetris där. Den ligger ju väldigt bra där. Ja, precis de där. Just det, ja. Och så kommer den där jäkla biten. Nej, inte ens. De här som är hela vägen, de är helt okej att bygga på. För att liksom inte låsa senare grejer. Som den här som ligger där då liksom. Men där, den där biten där ligger ju inte perfekt. För det kommer ju, den skapar ju problem när raden försvinner. Liksom. Och när man bygger på här borta så bygger man ju på problem liksom. Men den långa kommer jag ska vara där. Mm.
Bästa dippen jag gjort i nuggets är crème fraîche, vitlök och finhackad stark gelatin. Så enkelt men så gott, slusk. Kort och gott. Så kommer man... Ja, i och för sig, den biten kan vi lägga där. Alltså är det det? Får man aldrig Tetris så kommer ju den här jäken i kapp dig sakta men säkert. Nej, den vill vi inte lägga där. Oh, det där var precis. Jag tror väl att jag kan komma igenom här nere, eller? Sådär, vänd på dig. Yes. Lite sriracha i den också, ja. Start här. Ja, det är så nära att han bara ramlar ner. Nej, fan. Jag la den biten på random där borta förut och nu... Fan, förstör den allting. Matsnacksiva Erik. Pringles jalapeno, det har jag aldrig... Det har jag aldrig sett eller provat. Nej, fan, den skulle legat på andra sidan istället. Tjena Burkman, god kväll, välkommen. Hoppas allt står fint till med dig. Hallå Kareken. Ja, det går framåt sakta men säkert. Men det här spelet kommer nog ta ganska lång tid. Det ska vara 100 banor och vi är på bana 14. Och spelet lär ju inte bli enklare ju mer vi spelar. Och Rickard spelar snabbare än mig. Tetris Pro for Life. Ja, men precis. Bra valuta för pengarna. Det är det jag brukar säga, Kareken. Att vi har ju inte bråttom när vi spelar de här spelen. Så det är bara att tuffa på. Har man tid får man jättegärna komma in och kolla. Säga hej, fråga hur det går. Sen fortsätter vi bara plöja på spelen. Vi vill ju inte lägga den där och... Det här blev inte optimalt. Nu blev det alldeles för mycket skräp i mitten här. Kommer en lång... Ge oss en lång. Det är för sent, det går inte. Au. Ja, vi klarade av Snake's Revenge tidigare idag, precis. Det har varit en intensiv fight mot Big Boss och Metal Gear 2. Det har varit... Nej, kolla nu klättrar han upp i taggarna. Den här borde ju vara en bra start så där, va? Men det var bra, Snake's Revenge. Väldigt förvånad över att man har hört så mycket illa om den då. Det känns som att så fort folk liksom snackar om Snake's Revenge så hör man direkt att nej, men fan, det är inget bra, alltså, så det är ingen idé att spela. Men jag var jättenöjd med det. Det var bättre än vanliga Metal Gear till NES, tycker jag. Mm.
Där vet ni, har vi den. Testa. Nej, då borde du göra det. Det borde du göra. Det var bra. Men nu går du in med inställningen att jag tycker att det är bra. Så då kanske du inte tycker att det är lika bra. Ja, men det är exakt Speedmas. Jag fattar inte det heller. Det... Kastar in handduken, säger Rospegeln. Jajamensan, Rospegeln. Och GG på tvättbjörns knuffandet ikväll också. Tack så mycket. Ja, det gör han ju, Burkman. Jag eftersåg det nu när du sa det. Jag har inte ens tänkt på det. Rätt. Åh, den här. Ja, den vill inte vi lägga där egentligen. Åh, nej. Jag vill inte lägga den där egentligen, men nu, ja, i och för sig, vi kan... Kanske vi gör sådär. Nej, det skiter sig nog. Ja, han måste ner till botten. Så det enda han försöker göra är typ att krossa sig själv under taggarna. För han, jag vet inte, han mår inte bra helt enkelt. Så det står ju gold längst nere där. Så när vi har pusslat ner han genom de här bitarna, då är liksom banan klar. Nej, vad fan. Alltså, där ja, tack. Han är inte smartast i stan. Nej, nu är han inklämt här också. Bam. Ba-ba-da-bam-bam-ba-da-bam. Kom igen, nu skulle vi kunna bygga något helt okej här. Sen... den där långa kom... Fan, det är sådär. Så när man får triple, då åker ju den här pressen upp lite. Och får man en fyrdubbel. Eller en tetis menar jag. Då åker den upp en hel del. Men nu får jag ju bara... poopbitar, rent ut sagt. Ja, det är tur att man inte kan krossa med bitarna. Vi snackade om det förut, undrar hur det hade varit om han hade knuffat på bitarna. Eller om han till och med hade kunnat spela någon sorts tvåplayerläge. Där liksom man på något sätt skulle kunna samarbeta. Det känns som ett svårt koncept att få igång finliret på. Men... Vi ser om vi kan klara av bana 15 innan vi stänger av. För idag. Mest för att jag vet att Rickard var på bana 15. Nej, den här startar vi om på. Bara, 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 bam, bam. Jag undrar återigen om man missar continue vad som händer. Men vi skulle kunna kika i manualen imorgon om vi får någon information där. Jag så för det, det blir ju sämre. Jag vill inte lägga den där. Så kommer... Ah, oh, fan. Hitman 3 imorgon. Jag har inte spelat Hitman sen... PS1 tror jag. Eller var det PS2 han kom på kanske? I och för sig nu när jag tänker efter. Det var länge sedan i alla fall. Ja, men alltså, och nu får vi alla långa. Så alltså, nu kommer vi absolut inte få långa sen när vi behöver dem. Ja, nu hade ju en lång suttit som handen i handsken här. Den där kan hjälpa oss lite.
Och nu kommer den långa igen såklart. Där kan vi lägga... Oh, vänd! Yes. Prick klockan 9. Om vi ska continue behöver man inte börja om från början. Det autosparar. Ah, tack så mycket, Anisco. Tack så mycket. Nice, då var vi klara för idag. Snakes Revenge klart och Stage 16 fortsätter vi på imorgon, vet ni. Har vi bett i Tetris-guden? Det är skitknäkten som är Tetris-guden, ja. Åh, jösses. Pausa på bana 17. Ah, det är klart, Rickard. Det är klart, Rickard, att du klarar av den. Det kom en bana längre än mig. Nej, men tack för ikväll. Jag ska se. Jag ska se här. Och vi ska bara dra vidare till Mo som sitter och spelar Gameboy. Det låter ju som en vettig plan. Han har varit just det, men han gick ju online typ samtidigt, så måste jag. Tack Emily för bitsen. Så vi sticker vidare till Mo här, tycker jag. Det blir en snabb raid där. Ja, han kommer nog säkert sluta spela snart, men då kan vi dra vidare där liksom. Ja, just det. Ja, har vi någon mer? Har vi någon raid-meddelande? Jag har inget bra raid-meddelande. Jag tänkte inte så långt. Tack för ikväll, Slusk, Belysning, Rickard. Tack för ikväll, Siva, Erik, Emil, Wunderlift om Vingert. Tack för ikväll, Weirdwolf, Cordova, Belysning, Kassettband. Tack för ikväll, Kareken, Burkman, Hanesko. Tack för ikväll, Emily och Techbox. Nej, men vi kör. Sina. När vi säger tjena så tycker han att det låter som att vi säger sina. Så vi kör den här. När vi kommer in till Mo så blir han glad. Han sitter och kör Busta Move 3 Deluxe på Gameboy såklart. Så tror jag han kommer bli jätteglad när vi kikar förbi. Så häng jättegärna med och säg hej till han. En fellow Gameboy console challenger. Och jag kan tro att 95% av chatten har varit med på raids för. Men vi gör det igen. Det var nice att klara Snakes Revenge. Det var nice att börja på Tetris. Imorgon fortsätter vi på Tetris. Så får ni ha en bra onsdag imorgon. Ciao!